Vi ska nu fördjupa oss lite mer i jämvikt och gå vidare till det vi kallar strukturer. Strukturer, när vi analyserar dem, då tittar vi på de delarna som en konstruktion består av och de här delarna då, vad utsätts de för krafter. Vi ska börja med en relativt enkel struktur att analysera och det är våra fackverk. Ett väldigt känt fackverk som byggdes på slutet av 1800-talet till en invigning av en världsutställning, tror jag det var. Det var Eiffeltornet. Men vi har ju andra fackverk som är lite mer användbara, för att Eiffeltornet var nog mer menat nästan som ett konstverk. Men vi använder ju fackverk till exempel lyftkranar, takstolar, kupoler, ja, och så vidare. Balkar i industrilokaler kan vara uppbyggda som fackverk för att de ska bli lite lättare och starka samtidigt. Så, vi går vidare och tittar på fackverken då. De har ju en koppling så här. Och vad som är fiffigt här, det är att när vi som i Eiffeltornet har nitat ihop dem. Jag tror Eiffeltornet består av 2,5 miljoner nitar och en 12 000 järnbalkar. Men man har nitat ihop dem. Och då har det visat sig att vid de här förbandstyperna så kan man anta att de är led att infästna. Och då när vi har en led här så blir det bara drag eller tryck i stängerna som ansluter den leden, för att den kan inte ta upp något moment. Så knutpunkterna i ett fackverk antas vara momentfria. Kan man tycka är lite konstigt, men det har visat sig att det stämmer relativt bra. Och det innebär då att stängerna kommer bara ta upp drag och tryckkrafter. Det andra som är kravet på ett fackverk, det är att de är uppbyggda av triangelelement, för att de här triangelelementen är självbärande. Ni har säkert lekt med något mekano eller något leksaker där man bygger ihop saker av små stänger och kanske lite skruvar. Och då märker man direkt att om jag bygger upp en triangel så är den stadig. Om jag däremot bygger upp en rektangel, eller en kvadrat ser det ut att vara här, och lägger på en last här i ena hörnet. Hade denna varit perfekt. Men det är ju inte världen. Utan det finns ju alltid en liten avvikelse, en liten obalans. Så att när vi lägger på kraften här så kommer den här kollapsa. Den är inte självbärande. Det finns en lösning på det. Och det är att sätta ett snedstag i mitten. Och då är även kvadraten här helt självbärande. Vi har ytterligare en viktig sak och det är när det gäller lasten, när vi har fackverk, är att den får bara belastas på knutpunkterna. Det innebär att vi har något som heter egenvikten. Ja. Den fördelar man ut på knutpunkterna om man behöver ta hänsyn till en del. För i de allra flesta fallen så är egenvikten försumbar jämfört med den lasten som fackverket påverkas av. Tittar vi på Eiffeltornet så utsätts den ju bara av princip egenvikt. Det är ett konstverk. Men tittar vi på lyftkranar till exempel, så har vi ju lasten en lyfter som är den stora lasten då. Okej, vi går vidare och tittar på det här med stängerna som vi bygger upp fackverket av, och de kommer vi återkomma till i strukturerna många gånger, för de är väldigt viktiga att förstå. Det är en stång kan man ha som en led, länkarm kan man ju också kalla det, och sen kallar vi det även tvåkraftskropp. Och då kan man fråga sig, blir det bara drag och tryck i en stång? Varför blir det det? Hur kan vi anta detta? Och svaret är ja. Det blir faktiskt det om den är ledat infäst i båda ändarna, som i detta fallet, och det finns ingen kraft som påverkas uppe på den. Mg brukar försummas
när det gäller de här lederna, för de är starka i förhållande till övriga konstruktionen. Annars får man ju fördela ut den på punkterna som jag sa innan, men det gör vi väldigt sällan. Så. Vi ska nu göra en liten friläggning här. I denna friläggningen så får vi sätta ut krafterna i A, och i och med att den är ledad så har den inte upp moment, men den förhindrar rörelser i Y-led och i X-led, så där måste det vara stödkrafter eller reaktionskrafter. Samma gäller för punkten B. Jag har satt dem lite motriktade här för att vi ska slippa dras med massa minustecken och sånt. Men det vet ni ju från friläggningen att vi kan sätta ut pilarna hur vi vill jämviktsekvationerna löser riktningarna. Okej, då tittar vi i X-led först. Så, då tar vi AX-riktning. Då har vi AX, så. Vi har BX på andra hållet. Och det är lika med 0. Då blir ju AX lika med BX. Och nu börjar jag redan här säga att vi hoppar över de här indexen och vi kommer kalla den för AB eller BA. Så när vi pratar om normalkrafter i stänger så använder vi bokstäverna som de går mellan då. Okej, då tar vi i den andra riktningen har vi också krafter. Så vi tar en jämvikt där. Då har vi AU uppåt. Vi har BU neråt. Och då kommer vi fram till där att AU är lika med BU. Så då har vi någon tvärkraft kan man ju tro. Men om vi fortsätter och tar momentjämvikt i punkten A. I punkten A då har vi AX och AU de går igenom punkten, ger inget momenttillskott. Och det är samma med BX, den går igenom punkten A. Så det är bara BY som vill vrida medurs med härvärmen L, längden på stången. Det är lika med 0. Längden kan ju förstås inte vara 0, då har vi ingen stång. Och då, för att denna ekvationen ska uppfyllas så måste BY vara lika med 0. Och det är ju samma sak som att AY är 0. Så vi har inga tvärkrafter utan vi har bara normalkrafter då som vi benämner AB. Så då var det bevisat. Då går vi vidare här. Vi har ett par metoder för att bestämma krafter i kraftverk. Eller kraftverk i fackverk. Vi har knutpunktsmetoden. Den använder vi oss av när man enkelt kan lösa en knutpunkt och bestämma önskade stångkrafter. Detta är en ganska enkel metod nämligen. Om man kommer åt en bra punkt kan vi säga. För det är ju en punkt vi ska analysera. Vi kan även använda den om alla stångkrafter ska bestämmas. Det är ett stort arbete om man har ett stort fackverk förstås. Men det är ändå det bästa sättet. Och då tar man egentligen en punkt A här och så gör man en knutpunktsanalys på den. Man frilägger den punkten och ställer upp jämvikt. Vi kommer till det lite senare. Vi ska ta den andra metoden som vi kallar snittmetoden. Och det som det säger, snitt, då måste vi lägga ett snitt. Och om vi då ska till exempel bestämma kraften EF någonstans här mitt i så kan det vara jobbigt med knutpunkt att börja räkna fram här. Utan då lägger man ett snitt som går igenom den stången vi söker kraften i, den övre här i detta fallet. Och så gör man en friläggning av ena halvan av fackverket då. Och då har man sina krafter här i friläggningen i snittet. Sätter man ju alltid ut snittkrafter. Vi vet att det bara blir normalkrafter från de här stängerna. Så det ser ut så här. Vi har även en stödkraft där då. Vi ska gå igenom snittmetoden också. Även med exempel. Okej, vi börjar lite mer med knutpunktsmetoden. Och det första man gör det är att man analyserar
strukturen och hitta en strategi. Jag ska ge ett exempel på en strategi i nästa slide, men vi fortsätter med metoden här nu. Sen när man har gjort det så kan man behöva frilägga globalt och bestämma stödkrafter då, i detta fallet vid B och D, om det behövs, beroende på vad man har kommit fram i punkt A, är första punkten. När man har gjort det så frilägger man en knutpunkt med max 2 obekanta stormkrafter. Så till exempel här A, då har vi en knutpunkt AE och AB. Det är en friläggning. Där är bara 2 obekanta, så det var en bra punkt. Och det är för att vi i den här friläggningsbilden kan vi bara använda summa krafter i x-led och summa krafter i y-led lika med 0. De här två jämviktsekvationerna går att använda. Momentjämvikten ger ju ingenting för att vi har ett strålkraftsystem. Alla krafter går igenom samma punkt, ger inga moment. Men däremot, en, två bekanta, två ekvationer, då kan vi lösa det. Jag har sagt det innan. Att vi namnger den sista punkten här, krafterna med vilken punkt de är i då. AE, det är den kraften, AB är den nedre kraften. Så namnger man. Inga index så, för det blir alldeles för jobbigt. Sen, alla okända krafter anges alltid med kraft från knutpunkten. Så vi sätter alltid en pil, knutpunkten är här, och så drag ut från knutpunkten. Drag ut från knutpunkten. Alltid. Aldrig någonting annat. När vi sedan löser våra jämviktsekvationer så kommer vi få negativa svar. Alla negativa svar är då tryck. Om man börjar vända på pilarna eller börjar gissa vad det blir för krafter i stängerna, så får man problem. Så alltid drag ut från punkten. Aldrig någonting annat. Okej, det var friläggningen, och sen har man ställt upp jämviktsekvationerna, gör man här då, och så löser man stormkrafterna. Och sen går man vidare till nästa punkt i systemet som man då har två obekanta på då, och frilägger och går vidare, löser jämviktsekvationerna, och sen jobbar man sig igenom alla knutpunkter i sitt fackverk, eller de knutpunkterna man vill ha för att lösa de krafterna man söker. Vi skulle ju prata lite om strategin, så det ska vi göra så här, för det är det första man ska tänka på. Hur ska jag lösa detta problemet? Inte börja räkna en massa, för då är det ofta att man räknar kanske för mycket. Om vi har en uppgift här, denna här, alla stormkrafter ska bestämmas i denna strukturen och vi ska använda knutpunktsmetoden. Okej. Vi börjar med knutpunkt A här. För här ser jag att det går in två stänger som jag inte vet kraften i. Då vet jag att jag kan lösa dem. För det är två obekanta. Jag hade två ekvationer. Då, när jag har räknat ut den punkten. Sen ska jag gå vidare. Då kan jag gå till B eller till E. Och då vet jag om jag tittar på punkten E så har jag ju en känd. Det är den med den gröna bocken. Men sen har jag tre okända där. Den punkten var ingen bra val. Då kan jag gå till punkten B. Då har jag en, två okända och jag behöver även stödkraften. Så jag är tvungen att göra en global friläggning för att räkna ut stödkrafterna här. Men nu kan jag räkna ut den och den, två obekanta. Nu däremot, nu kan jag gå upp till E, för nu har jag ju räknat ut, jag hade ju tre där innan, nu har jag bara två kvar. Så då kan vi gå till punkten E, ställa upp jämviktsekvationer och så har vi löst de två också. Då kan jag gå vidare till punkten F, för då har jag två obekanta där, kan lösa den. Och så glömmer man inte rita ut de här krafterna som är då lasten. Det är lätt ibland att man tappar dem på vägen där när man är för ivrig. Då blir det inte rätt. Men, så det är viktigt att få med de krafterna
och stödkrafterna om det behövs. Så nu har vi faktiskt alla stångkrafter utan CD. Och då ser du här att C kan man ju bestämma med den punkten eller med den punkten. För jag har bara en obekant ju nu. Så vilken som ger CD, det är ett smaksak vilken man vill använda där. Har man gjort den här analysen innan så kan man ju strunta i att bestämma stödkraften i D. För att man bestämmer att ja, när jag kommer till att beräkna den sista stångkraften, då löser jag punkten C istället. Okej, det var strategin. Den är jätteviktig att ni innan ni börjar räkna ihjäl er på en uppgift, tänk igenom hur ni ska gå tillväga. Vi ska nu titta på snittmetoden. På samma sätt som för knutpunktsmetoden så börjar vi med att analysera strukturen och hitta en strategi. Jag ska ge ett exempel när vi är klara med denna sliden. Det andra vi gör det är att frilägga globalt och bestämma stödkrafterna i detta fallet i B och D om det skulle behövas. Därefter lägger vi ett snitt genom max 3 stänger så att vi får 3 obekanta och frilägger. Vi ställer upp jämviktsekvationer och löser stångkrafter och eventuellt kan man göra ytterligare snitt eller använda knutpunktsmetoden för att hitta den här sökta stångkraften. Vi tittar här, här har vi ett exempel, vi lägger ett snitt, vi har våra stångkrafter här. Och ett snitt kan lösa max stångkraft ty 3 ekvationer nu jämfört med innan. Då hade vi ju ingen momentekvation, men nu har vi inget strålkraftsystem så vi kan använda även momentjämvikten här. Så vi har summa krafter i x-led, summa krafter i y-led och momentjämvikt. Man kan hitta smarta momentpunkter då för att använda denna för att lösa ut rätt kraft. Det är inte säkert att man är ute efter alla 3. Sen precis som innan är det superviktigt att alltid ange drag. Pilar ut från stängerna ger drag i stängerna. Vänd aldrig på pilarna. Utan får du negativa svar, ja men då innebär det att det är tryck i stången. Namnge krafterna precis som vi har gjort tidigare med knutpunktsmetoden då. Mellan EF, då heter kraften EF. Inga index, det blir för plottrigt. Vi ska titta på en strategi här. Vi avslutar med det. Vi säger vi har en uppgift. Kraften EF ska bestämmas här då. Då tittar vi på våran. Ja, men jag vill ha den. Då lägger vi ett snitt genom här. Vi räknar våra stänger 1, 2, 3. Ja, det bör ju vara lösbart. Så då har vi vårt snitt här. Drag ut. Vi ser att vi behöver DY. Så att för att lösa EF kan vi till exempel ta moment i punkten C för att de här två krafterna går ju faktiskt genom punkten C så de ger inget momenttillskott så de kommer inte med i momentekvationen och vi kan direkt lösa ut EF men vi behöver stödkraften DY så den måste vi bestämma innan vi börjar räkna. Så, nu ska vi visa med ett antal exempel hur man löser några.